Perfekt, du har kommit hem till Peter. Och Anna. Ingen av oss är hemma just nu, men lämnat meddelande till Pippi så hör vi av oss. Tack för att du ringde. Ja, det funkar väl. Tjena, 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 Hans-Göran här. Du jobbar lördag, du har till lockan, va? Eftermiddagspasset 13-16, nu ställer du till det. Kan vi ringa? Det är lite kort i butiken. Hej så långt. Ja, skitsam. Hon är en jävla jävla. Ja, tja, Affe här. Du, jag hörde. Fan, vad tråkigt med Anna. Ja, vill du snacka så kan du ju ringa. Hej. Befruktningen är ett mirakel. I samma ögonblick två uppsättningar kromosomer förenas i livmodern uppstår livet som en blixt från en klar himmel. Sen delar sig ägget och börjar växa. Och 9 månader senare har det utvecklats en intelligent, tänkande, kännande varelse. Eller så blir det en kille. Hej. Jag kanske skulle ta och presentera mig. Jag heter Peter Johansson. Jag jobbar som säljare på Elgiganten i Länna. Och ja, ni kan ju kalla mig Peter, bara rätt upp och ner. Så säger min tjej, Peter, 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 Peter. Nej, förresten. Hon säger inte Peter. Hon säger ingenting alls. Hon lämnade mig för 2 veckor sedan. Jag har ingen aning om varför. Vi skulle ju gifta oss. Vi hade till och med köpt ringar. Vi förlovade oss mer eller mindre in i butiken där. Men hon tyckte väl, eller hon kände att... Ja, just det. Vi köpte en halv storlek för små. Så att vi aldrig skulle kunna ta av dem. Det kändes ju romantiskt. Då. Nu känns det en aning mer lökigt. Jag har ingen aning om varför hon stack. Hon sa att jag inte kunde tala utan att svära. Vad är det för jävla skitsnack? Sa att jag glömmer allt hela tiden. Och så sa hon att... whatever, whatever. Men det är väl ingen anledning till att dra, är det det? Ja, så nu har jag köpt en massa sån här självhjälpslitteratur, ni vet. För att försöka ta reda på var jag klev fel. Och vet ni? De är helt värdelösa. Kolla in titlarna här bara. Vem är jag? Ja du, Hebdly Grönqvist. Hur fan ska jag veta det? Ja, då har jag den här. Jag mår bra, du mår bra. Men om jag inte mår bra då? Ja, då har jag den här. Vem är jag nu då? Sen finns den här. Jag funkar inte, du funkar inte. Mannens inre, det brustna hjärtat. Och här är en stor ändå. Mannens ego. Ett par kilo. Män som kvinnor älskar, män som kvinnor lämnar. När kvinnor lämnar män de älskar. Män som hatar kvinnor, kvinnor som älskar dem i alla fall. Kvinnor som älskar män som dödar. Spooky. Män som dödar kvinnor som hatar dem. Nej, otroligt. Vad kvinnan vill ha? Bra bok. Ha? Lagom tjock. Om det inte vore för den här boken. Vad kvinnan egentligen vill ha? Vad kvinnan vill ha? Ja, det är ju inte lätt att ta reda på. Fast det måste jag. Ikväll. Allt jag vet, det är vad ni kvinnor inte vill ha. Vi kan ju börja där. Ni vill inte ha mansgrisar till exempel. Och jag kan ju hålla med om att det vore ju bättre om de inte fanns, men... Jag är man!
Och hur mycket jag än försöker att inte vara sexistisk, så ibland kokar mjölk över. Det är inget jag kan göra någonting åt. Jag slänger i mig maten, jag gillar att bli full och jag kan inte andas i tygaffärer. Det går inte. Det är omöjligt. Det är någonting med de där manchesterrullarna som ligger där. De liksom suger åt sig allt syre, inspiration och livsglädje. Och så tycker jag illa om katter. Ja, jag avskyr dem faktiskt. Många män gör det. Och jag vet varför jag gör det. Därför att när jag var 4, då önskade jag mig en hund i födelsedagspresent. Men så fick jag en katt av min mormor. Jo men Peter, det kanske är en hund. En flickhund? Vofsan? En flickhund? Vad visste jag om djur? Jag tog med min lilla vofsan ner till badet. Vi var ute i vattnet där och så tog jag en pinne som jag kastade så i och så... Apportsim och hämta pinnen ur vofsan! Vofsan? Vofsan? Vofsan drunkna. Ja, då kan man ju sitta och le åt här ikväll, men då grät jag. Hysteriskt, ni vet ju små barn gråter. Mormor! Jag vet inte vad jag gjorde! Jag vet inte vad jag gjorde! Jag vet inte vad jag gjorde! Har du varit bada med katten? Men katten kan inte simma. Nej! Med flickhunden! Då gjorde min mormor en helt spejsad grej. Hon tog 2 cigaretter så här. Och så stoppade hon in dem i öronen. Och så viftade hon på öronen. Nu kan inte jag göra det, men hon liksom... Då glömde jag allt på 1 sekund. Wow! Hur gör man det där? Då satte hon sig ner på huk och så sa hon så här. Det behövs en alldeles speciell form av jämvikt i hjärnan. Men det är alldeles för svårt för en liten man att förstå. Vad menar hon med det? Jag fattar ingenting. Jag fattar fortfarande ingenting. Fast jag undrar om det inte är det de här böckerna försöker att förklara, grabbar, killar. Så länge vi saknar den här jämvikten i hjärnan som mormor pratar om, så kommer vi aldrig helt att förstå tjejer. Anna, min tjej, eller min tjej, hur jag nu ska uttrycka det. Hon drog ju utan att förklara varför. Vi hade varit på kräftskiva. Och senare på natten så sa jag att jag behövde få plats. Och då drog hon. Jo men alltså jag behövde få plats i sängen. Det hade ju inget med Anna att göra, det var katten. Ja, just ja. Ännu en katt, ja. Anna hon skaffade katt för ett par månader sedan. Och den här kvällen då bestämde hon sig för att hennes katt skulle sova i vår säng. Nej du! Så ja, jag vill inte ha någon katt i sängen. Jag vill inte vakna upp inklämd i någon hörn med någon kattsvans roterande under näsan. Jag behöver min plats. Och då sa hon, om du inte vill ha katten i sängen, ja, då vill du väl inte ha mig där heller. Vad är det för slutsats att dra? Älskling! Vakna gärna upp med din svans under näsan, men kattens. Nu förstår jag att det måste ju ha varit någonting annat och den här kattinsrämten, det var bara droppen det som fick bägaren att rinna över. För på 12 timmar så gick det från, Peter, jag älskar dig, vi måste gifta oss. Till, jaha, det finns ingen plats för katten. Nej men du, då finns väl ingen plats för mig heller. Nu drar jag. Ring inte mig. Jag ringer dig om 2 veckor när du har tänkt igenom det här. Men ring inte mig, för jag kommer att vara upptagen. Och så drog hon. Och det är 2 veckor sedan. Eller... Om 1 timme och 48 minuter, då är det 2 veckor sedan. För då piper ett alarm som jag har satt här och då ska hon ringa mig. Problemet är att jag vet inte vad jag ska säga när hon ringer, för jag har inte löst någonting. När hon drog, då stoppade jag henne i dörren och så sa jag, men vänta, vänta! Vad är det du vill ha? Specifikt! Och då sa hon, Peter, jag vill ha... Det alla kvinnor vill ha. Det är ganska enkelt. Försök.
Tänk! Och det har jag gjort. Och jag har inte löst någonting. Jag har gjort allt för att försöka ta reda på vad det är hon vill ha. Vad det nu är alla kvinnor vill ha. Så här. Det här är min hjärna. Ja. Det är så här det ser ut, jag är rädd. Det är ju väldigt mörkt. Vänta, jag ska ta tända lite så ni ser någonting här. Så. Sådär. Så. Åh. En timme och 44 minuter. Och sen går det väl någon gräns här i mitten. För det är ju två halvor i hjärnan. Vi tänker att det där är vänster hjärnhalva och det är höger. Så jag står med ryggen mot er och näsan in mot fonden. Vänster, höger. Man brukar säga det att med vänster hjärnhalva så tänker vi linjärt och logiskt. Och med höger så tänker vi känslomässigt och kreativt. Och så säger man då att killar, de skulle använda mer av vänster hjärnhalva. Och tjejer mer av höger. Voilà! Det här är vad jag har. För att ta reda på vad en kvinna vill ha. Och det är ju inte lätt att ta reda på vad en kvinna vill ha. Om man inte själv är kvinna. Jag är ju man, ja. Så jag är ju handikappad rent genetiskt. Så här va, tror jag. Jag har ju bara en X-kromosom. Anna har två. Dubbelt så mycket, dubbelt övertag. Det behövs två X-kromosomer för att förstå vad hon menar. Ni tjejer, ni har ju två X-kromosomer så ni förstår ju varandra hur bra som helst. Ni män, vi har ju bara en så vi kan bara förstå hälften av vad ni säger. I bästa fall, om vi lyssnar. Ni vet ju vilken mannens andra kromosom är, eller hur? En Y-kromosom. Och det är ju ett X, fast med ena benet amputerat här vid höften. Som jag sa, vi är handikappade. Vi är inte dumma, inte. Nej, nej. Intelligens, det har ingenting med det här att göra. Visste ni förresten, att den första vetenskap som Albert Einstein ägnade sig åt var psykologi? Han ville koda av och förstå mekanismerna i det kvinnliga psyket. Han bytte till kvantfysik. En annan teori jag har är att vi killar lyssnar för mycket på varandra. Killkompisar i klassen som ger tips. Lumparpolare som ger råd. Manliga arbetskamrater som vet bättre. Intryck som gör att vi får övervikt av aktivitet på den här sidan, den vänstra, den linjära och logiska. Alltså att vårt manliga beteende då inte skulle ha så mycket med gener att göra utan med yttre påverkan. Ställ inga frågor! En riktig kar är full av svar. Baserade på specen. Och specifikationen, den säger att det finns två typer av människor på den här planeten. Först och främst så finns det män. Och så finns det de som inte är det. Nej, män står i specen, står i Bibeln. Gud skapar mannen först. Och sen utan förvarning så gav sig en jävla magsop, man. Så bröt han loss ett revben och så producerade vi ett stycke kvinna. Jag läser specen så jag blir aldrig förvirrad. Mina damer och herrar. Möt Hans-Göran Karnemark, min chef på Elgiganten. Han lever efter en minst sagt färdig världsbild som funkar för honom. Fast sån är inte jag. Jag kan inte stå och ha svar samtidigt som Anna går ut genom dörren. Jag vill veta vad hon vill ha. Jag vill veta vad jag har gjort för fel. Och så vill jag veta vad den här jämvikten som mormor pratar om, vad den går ut på. Lyssna på mig då. Ja, just det. Det här är också jag. Det här är min kvinnliga sida. Hej, hej. Hej, hej. Om den där sidan där borta, den vänstra, är manlig, styr logik och siffror, så är det den här, den högra, som är kvinnlig och styr våra känslor och vår kreativitet. Så här va. Du har varit handlat på Ikea lite grann.
Du kanske har köpt sådana här klaffbord, ni vet, som man kan montera upp i köket och så sätta i väggen och så kan man fälla upp och ner och så kan man sitta och äta ett par, tre stycken om man är lite trångbodd. Så kan man fälla ner och passera elegant om man inte använder den där. Så gick du då från hylla G18 på Ikea med din, den här släpvagnen där, ställde dig i kön, stod där och funderade lite grann, upptäckte några CDR-skivor som du ville komplettera med hem till kontoret och några upplösbara galgar du inte kunde motstå och så några glödlampor, va? Sen kom du fram till kassan då, plockade upp ditt IKEA Family-kort och så betalar du och åkte hem. När du sen fick kontoutdraget från Ikanobanken, då stod det att du hade köpt 46 stycken hörnsoffan Biarritz med tillhörande laxrosa kuddar. Men det stämmer väl inte? Var det bara klaffbordet och lite lullull då? När du då ringer upp Ikanobanken för att få en förklaring, se då till att hålla telefonluren vid vänster sida så att du förstår vad de säger. Ja. Ja, okej, okay. Ja. Ja, ja. Okej, okay. Ja. Okej, okay. Okej, okay. Okej, okay. Ja, ja. Mm, ja, mm, ja, okej, okay. Ja, förstår. Okej, okay. Ja. Ja, ja, men, ja. Ja, okej, ja. Ja, ja, ja. Okej, okay, ja. Ursäk, okej. Jag förstår det, jag förstår. Men du, hallå, ursäkta, jag måste avbryta, ursäkta att jag avbryter, men ursäkta, men du, ursäkta mig, får jag bara säga en sak? Du förstår det, vänta nu, du förstår det fullständigt orimliga i att jag har beställt 46 stycken hörnsoffor. Jag bor i en etta på 28 kvadrat, jag är ingen näringsidkare. Du, hur jag än vänder och vrider på min lägenhet, jag har bara fyra hörn. Vad är jag för kortnummer? Ja, 4552-369-075-308-06935. 0808. Vad då samma siffror? När du då upptäcker att rationella argument, de biter inte. Flytta då bara över telefonluren till höger sida och använd din kreativa och känslomässiga hjärnhalva till att skälla ut dem. Hörru! Din jävla plastkortskanslist! Stoppa in din jävla balle i makuleringsapparaten, för fan! Alltså, vänster hjärnhalva, linjär och logisk. Höger, känslomässig och kreativ. Och den sidan har vi män för vana att aldrig använda om vi inte är aspackade. Larsa! Larsa, för fan, gå inte hem då! Kvällen är ung, Larsa, och jag älskar dig! Jag älskar dig, Larsa! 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 Larsa i VM-guld! VM-guld, Larsa, VM-guld! Larsa, Larsa, Larsa! Där har vi något! Va? Hon kanske bara vill att jag ska ringa och säga att jag älskar henne. Nej, gör inte det. Varför inte det? Hon sa ju att hon skulle ringa dig. Ja, men vadå? Det spelar väl ingen roll vem utav oss som ringer, gör det? Om du ringer henne nu så kommer ni bara ännu längre ifrån varandra. Hur kan vi göra det? Varför är det så? Anna får ringa mig, jag får inte ringa henne. Varför är det så för? Jo, nu ska jag ta och berätta för er. Därför att jag misstänker att ni kvinnor lever efter eran egen regelbok. La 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 la. La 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 la. Vilket är helt okej med mig, det är bara ett problem. Det är bara oskrivna regler. Oskrivna, så att ni kan ändra dem när andan faller på. Första gången jag märkte att reglerna ändrades, då var jag 7. Jag var med en äldre kvinna i trädgården, i hammocken. Hon var halvitalienska, topless.
Hon satte sig ner bredvid mig och så tryckte hon ner mig i hammocken och så kysste hon mig. Det var Maria Roppolo Nyberg. Hon bodde på andra sidan gatan och hon var 8. Hon var lite äldre än mig. Och hon kysste mig med tungan. Jag fattar ingenting. Hon kunde lika gärna tryckt in foten i munnen på mig. Jag fick panik. Jag sprang ner till sjön, tog av mig alla kläderna, gick ut i vattnet och simmade runt. Och pff, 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 pff. Så försökte jag förstå vad det var Maria hade velat. Hon bara slickade mig i munnen. Varför gjorde hon det för? Men då sa min vänstra, linjära och logiska hjärnhalva, slicka tillbaka. Gör samma sak med henne som hon gjorde med dig. Det är vad man ska göra. En kram för en kram, en tunga för en tunga. Så jag gick upp, sprang tillbaka och så satte jag mig ner bredvid henne i hammocken och tryckte ner henne och kysste henne precis som hon hade kysst mig. Hon blev helt vild. Mamma! Mamma! Peter Äcklig här! Peter Äcklig! Dum, dum, katjuff! Hennes mamma som är på baka sliter upp altandörren och med mjöliga armar och modisk blick så jagar hon iväg mig med decilitermått. Hörru! Varför det? Varför det? Inte vet jag. Kanske inte vill ha nakna småpojkar i trädgården, jag vet inte. Naken? Ja, jag kom ju direkt från sjön. Jag hade inte klätt på mig. Fast det är inte det viktiga här. Nej. Nej. Det viktiga är att jag gjorde samma sak med Maria som hon gjorde med mig. Hon kysser mig. Helt okej. Okay. Jag kysser henne. La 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 la. Nya regler. Jämlikheten gäller inte. Och det här, det har jag förbryllats av i hela mitt liv. Peter, du ska inte hålla på att förbrylla. Du ska ta ordentliga simlektion. Du förstår, man och kvinna lever olika världar. Kvinna är som sjöjungfru. Hon lever i våran värld, men hon lever också i sin egen värld under vatten. Om du vill leva med henne, du får vara beredd på att ta henne och annan kallsop. Mina damer och herrar, möt ännu en av mina manliga bekanta som jag har stött på genom åren. Videogrisen. Han arbetar i videobutiken nämligen. Och det är inte vilken videobutik som helst. Nej, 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 nej. Den heter Filmfront Öst. De har lite finare titlar på sin repertoar. Rumänsk film. Videogrisen, han arbetar egentligen som dramapedagog med inriktning på abstrakt fatalism. Det är okej, det finns ingen annan som vet vad det betyder heller. Han pratar alltid genom sina filmer, drar analogier och paralleller. Ingen förstår vad han säger, även om han själv gör det. Till exempel, jag brukar alltid gå ner till sjön och kasta macka. Ni vet, man tar upp en sten och så skickar man iväg den och så ser man hur många gånger den kan studsa på vattenytan. Smack, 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 smack. Men jag har aldrig sett en tjej kasta macka. Och vid något tillfälle då så nämnde jag det för videogrisen. Mannen kastar macka, för det hjälper honom att tänka. Kvinnan kastar inte macka, för hon tänker inte. Hon vet allt. Dessutom hon hellre sitter vid vattenbryn och ser på sin egen reflektion i den vattenyta. Och Stan orsakar krus. Hon uppfattar det som nya rynka i ansiktet. Medan mannen vill vara som den Stan, han vill föra fram genom liv. Och då vidröra vattenyta. Läs kvinna. Smack, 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 smack. Ända tills gravitation honom blir övermäktig. Vi tar djupa andetag, blundar, sjunker till båten och då... Jag dramatiserar. Mannen är en sten, kvinnan vatten. Jag fattar ingenting. Jag blir ju helt förvirrad av alla tips som jag får från höger och vänster. Inte någon på att jag aldrig hittar någon jämvikt.
Och så fort jag tror att jag hittar någon jämvikt, då ändrar ju kvinnorna reglerna där borta. En metafor som vatten, den är kvinnlig, den är inte manlig. Hav, sjöar och floder, de är kvinnliga. Jag drejar. Jag tror nämligen att min granne skulle skriva under på den teorin, Ann-Kristin Drakberg. Hon driver krukmakeri i källarplanet där jag bor, där hon tillverkar doftoljor, rosenströ och keramik. Man känner en Ann-Kristin på hennes klädsel när hon går på stan, för hon ser ut som går klädd i en engelsk tapet. Men vad bra! Tja, kvinnan och havet är synonyma. Tja! Åh, kvinnan är ju djup och gåtfull. Tja! Kvinnan har ju starka underströmmar. Tja! Och vi är oerhört anpassningsbara, precis som havet. Tja! Och vi påverkas ju både av månen. Kvinnan är ett mysterium. Nej. Nu får vi ta tända lampan in och stänga igen den jävla lergrammofonen. Vad är för jävla pladder? Hörrni, ni, när det gäller kvinnor, då säger jag bara en sak. Lita aldrig på något som blöder i 5 dagar och inte dör. Hans-Göran Karnemark, 2006. Fast nu tyckte jag faktiskt att jag hörde någonting här ute i salongen. Ett välkänt ljud. Den där kvinnliga markeringen för avståndstagande. Så fort en groda flyger ur munnen på oss, men ändå gör ni så med ansiktet. Per automatik. Det är som om era ögon är anslutna till tungan. För ni backar ögat 180 grader in i bakhuvudet så här. Och så lyfter ni tungan till taket i gommen och så... Så suckar ni. Den är helt ordlös. Fast ni tänker samma sak allihop. Oh. Idiot. Vi män, vi tar ju också avstånd från saker och ting, fast vi gör lite mer konkret och tydligt. Vi har en ganska otrevlig förmåga vi att... tala allvar. I tid och otid. Allvarligt talat, älskling. Du kan inte köpa så där många skor. Du får gå tillbaka med 6 par. Det är en dag imorgon också. Allvarligt talat, älskling, du kan inte ge ungarna Daimstrut i bilen. Ser du inte att det rinner och så blir det fläckar på de nya skyddsöverdragen av Galon jag har köpt? Allvarligt talat, älskling, jag kör till kräftskivan. Du får köra hem. Jag vet att du alltid får köra hem från fester, men allvarligt talat, jag måste vara full om jag ska våga åka med dig. Och varje gång som vi talar allvar så tittar ni på oss och så... suckar ni. Så vi är inte så lika. Vilket är helt okej. Okay. Jag menar, ni tjejer, ni kommer ju aldrig lägga ner år. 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 På att utveckla en teknik som gör att man kan rapa på kommando. Eller kalla underkläderna för rena bara för att man har vänt dem ut och in. Eller komma på den bizarra idén och ta reda på om man orkar dra i sig en karta starköl under en fotbollsmatch. Alltså, är det fysiskt möjligt att få i sig 24 stycken stora starköl under 90 minuter? Jag dricker 12 bira första halvlek, jag dricker 12 bira andra halvlek, jag dricker 6 bira på en halv halvlek, jag dricker en bira var... Och nu har jag till matematik här. En bira var... bam, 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 bam. Var 4:e minut ungefär, om man lägger på lite tilläggstid.
är ett jävla tempo. Alltså de två, tre första, det borde ju funka. Men sen måste du ta emot någonstans. Fan, jag undrar om man grejer det. Got to find out. Men det skulle ni tjejer aldrig komma på tanken att göra, va? Fast det är väl vad jämlikhet innebär, att alla är lika. Gör lika. Inga skillnader överhuvudtaget. Ja, gud, då måste vi män lära oss att ha mobiltelefon också. Nej. Sa du nu? Jo, då måste vi män lära oss att ha mobiltelefon. För ni tjejer, ni kan ha mobiltelefon, ni har den. Ni plockar upp och ner den i fickan, den är repig och ni har haft den länge och sådär. Ni ringer och skickar sms med den. Ni tycker att den är gullig. Vi män, vi kan inte ha mobiltelefon. Vi är alltid någonstans i fasen av att byta ut vår mobiltelefon. En man blir aldrig nöjd med sin mobil. Nej. Så fort vi har köpt dem, packat upp dem och lärt oss alla menyer, ja, då blev den helt plötsligt lite förutsägbar här. Min telefon blev tråkig. Den bjuder inte på några roliga överraskningar längre. Vad fan är det här? Jag köpte en ny telefon, den höll i 15 minuter. Vad fan? Det är ju en 2G-telefon. Är jag helt slut i huvudet? Hur fan kan jag välja en 2G-telefon när det finns 3G? Det är för fan 1G bättre. Ja, vad fan, jag vill kunna se mig själv om jag ringer ett videosamtal till någon som inte har 3G-telefon. Det är fan en viktig funktion. Jag vet inte fan om jag kan leva utan den, allvarligt talat. Alltså, jag måste ha en sån. Jag kan inte ha, fan, jag vill kunna klämma en finne så här och prata med Larsa samtidigt. Larsa! Larsa, hör du mig? Jag klämmer finne nu. Jag ser mig själv men hör dig. Fan, allvarligt talat. Ska jag ha den här 2G-telefonen resten av mitt liv nu? Hur fan kunde jag... Älskling, du vill inte ha en ny mobiltelefon. Ska vi byta roller? Ja, ska vi byta roller? Då kan ni glömma det där med multipla orgasmer. Så ni börjar raka er ansiktet och planera för flinten. Ja, ni som sitter där uppe, ni har redan sett det här. Ni vet ju vad jag pratar om här. Tjejer, what you see is what you get. Va? Vad fan har jag för frisyr? Jag har två frisyrer. Jag har lilla Isle of Man här framme. Och så har jag Earth, Wind and Fire här bakom. När jag går på bio och ser Mission Impossible 3, då har Tom Cruise en elegant bena som går så lätt vågigt hår så. Min bena går så. Den går på tvären. När jag är utomlands så frågar de alltid mig så här, jag känner till det där med norrskenet och sådär, men vad fan har ni för väder i Sverige egentligen? Ja, jag vet inte. Det blåser väl uppifrån antar jag. Med tanke på hur jag ser ut. Jag går till frisören och frågar, hörru du, vad har jag för frisyr? Du har en svensk frisyr. En svensk frisyr. Och så ska ni få smaka på skuldsnodden. Om vi byter roller, då får ni smaka på skuldsnodden. Som ni fäster på oss män. Så fort vi ska gå ut och ta en oskyldig öl med några kompisar. Precis när vi är på väg ut genom dörren. Har det så himla kul. Är det något fel eller? Nej men gud, vad känslig du är. Jag sa bara, ha det så himla kul. Va? När ni går ut på krogen får ni ett ha det så bra då, från tv-soffan, men vi får ett ha det så himla kul. Ni fäster en skuldsnodd, en osynlig dålig samvetesnodd på våran rygg som drar oss hemåt hårdare och hårdare ju längre bort från hemmet vi går. Ja, det slutar en helt outhärdlig.
Men vad fan, Lars, kan vi inte ta den här bilen nästa vecka? Jag vet inte om det är läge riktigt. Som ett horisontellt bungee jump. Jag lovar er, om man hade såna där CSI-glasögon och satte på sig, skulle man gå ut på stan där, då ser man en massa män som går åt olika håll, fast med trådar bakom dem som drar dem åt något annat håll än dit de är på väg. Man tittar ut och tänker, vad fan är det här? Har trådbussarna kommit tillbaka till stan eller vad är det frågan om? Ja. Såna ska vi fästa på er. Om vi byter roller. Jag vet bara inte vad katten har med allt det här att göra. Hela diskussionen med Anna, den handlade ju om katten. Jag ville få plats i sängen och hon ville att de skulle sova hos oss. Så det var någonting. Det var någonting med katten, kattens namn. Hon hade döpt katten efter något som hon saknade i vår relation. Det är ganska enkelt. Försök. Tänk. Det är därför det är så enkelt. Vad katten heter och vad kvinnan vill ha, det är samma ord. Den heter... Annas katt heter... Den heter... Den heter... Annas katt heter... Jag har glömt vad katten heter! Jag blir tokig! Fan! Den heter... Djurgårdens idrottsförening heter det inte heller. Jag är inte helt ute och cyklar här, för hon använde aldrig kattens riktiga namn. Det var ett smeknamn, redan från första början. Något som alla kvinnor vill ha, det börjar på J. Juveler. Jordgubbsglass. Jeans. Janne Jingryd. Djupa urringningar, jättelökar. Det blir alltid sex på den här sidan. Jättelökar och sex, det är vad män vill ha. Alltså... Tjejer vill ju också ha sex, självklart. Fast skillnaden är väl att ni inte behöver be om det. Där sant, Peter. Kvinnan kan ha sex när hon vill. Hon reglerar den vilja med någon farmaströmbrytare. Den är av. Den är på. Allt efter behag. Jag dramatiserar. Den är på, jag vill. Vänta. Jag har ändrat mig, den är av. Medan mannen bara har ett läge och det är på. Vi vet inte när ni har eran på. Vår måste vara på hela tiden, annars det aldrig blir något jum-jum. Det viktiga är att vi behöver jämvikt. För ingenting är lika. Allt är olika. Vet vi det, så hjälper det oss att hitta jämvikten så att vi kan acceptera att vi är jämlikt olika. Typ. Jo, men alltså, vi har ju alla humor till exempel. Det är ju lika. Fast vi värderar humorn lite olika. Det som är roligt för en man behöver inte vara roligt för en kvinna och vice versa. Ja, ska vi kan göra en liten test här inne. En enkät. Hur många av tjejerna här inne har kollat på, bandat, arkiverat varenda episod av Jackass på MTV? Hur många av tjejerna här inne har gjort detta? På tjejmiddagen. Tjejer! Tjejer, kom nu då! Nu den här urroliga scenen när han Steve-O stoppar snoppen i ett skruvstäd och skär sig själv i tungan med ett papper. Nej, har nog aldrig hänt, tror jag. Många av männen här inne har bokat en relaxavdelning. Har kört in en pirra med starköl, hoppat ner 10 gubbar i bubbelpoolen och gruppläst Cecilia Toruds Ensamma mamman. Nej, det tror jag aldrig har hänt. Vi är lika olika. Män och kvinnor, de blir deprimerade. Fast vi blir deprimerade på olika sätt. Tjejer, när ni blir deprimerade så tröstäter ni kanske. Glass oftast. 4 liter Häagen-Dazs. Framför Dr. Phil.
så gräver ni ner er andras problem och så mår ni lite bättre. Men vi promenerar ut på stan som lobotomerade. Hamnar per automatik i någon datatillbehörsaffär där vi börjar slentrianköpa nya tillbehör. Men vad fan är det här? Wireless keyboard. Men gud vad sexigt. Ett sånt måste jag ha. Double layer DVD-recorder. Det måste jag ha också. Vad är det här? Flat screen, widescreen skärm. Och vad häftigt. Och vad är det här? Bluetooth dongle, portable PlayStation, Xbox 360. Så går vi hem i alltihopa det här, laddar ner drivrutiner och installerar. Och vad fan är det här nu då? Programmet har oväntat avslutats, men vad fan! Jag har ju precis köpt skiten och laddat ner nya drivrutiner, datajävel! Och så har vi skaffat oss helt nya problem som gör oss ännu mer deprimerade här borta. Fan! Datajävel! Nu byter jag till Apple. Vi är lika olika. Män och kvinnor dansar ju. Det är lika. Fast vi dansar på olika sätt. Och av olika anledningar. Tjejer, ni dansar väl för att ni tycker att det är roligt, antar jag. Vi män, vi dansar för vi vill ha sex. Det är roligt, vet jag. Sex är den enda anledningen till att mannen dansar överhuvudtaget. Mäns inställning är att dans, det är ingen rolig aktivitet. Det är ett jobb! Bra! Nu kommer jag när hugger vi gubbar. Ta tag i en bit, jag ser själv, jag kan inte lägga skräpa på det här sättet. Sådär, ja. Själv, han ligger ju helt jävla ofas den här gubben. Sådär, jag flyttar upp han här så han ligger i fas där och så. Ja, det funkar. Om vi jobbar tillräckligt hårt, va? Då får vi betalt. Ja, nej. Det är väl bara den här delen av hjärnan som tycker att dans är ett jobb. Den högra här kan tycka att det är romantik och närhet och kärlek också. Men om jag vill vara kontinuerligt avlönad, då måste jag ha jämvikt mellan de båda. Jag har slutat dansa med Anna. Jag har inte dansat med henne på flera år, och hon som älskar att göra det. Gör inte så, grabbar. Sluta inte dansa. Ni behöver inte dansa mycket. En ynka liten dans räcker. Sen vill hon gå hem på en gång. Det behövs bara några takter för att påminna henne om hur du dansar. Om vi är generade över att vara i din omgivning. Hon går ju hellre hem och har sex med dig. Än att du ska stå där mitt på dansgolvet och vara övertydlig.
Lever. Färdig. Fast det är inte bara i fylledansen man ser bevis på det här. Va? Kolla på spanjorerna. Una torso, muy erótico. Om man tycker att vi män beter oss som hundar på dansgolvet, så skulle man kunna säga att ni tjejer, ni beter er som katter. När ni dansar och ser ut som om ni älskar med luften. Och så blundar ni när ni dansar. Fast det är medvetet, va? Men ni gillar vi. Vi är dumma. Vi tror ju att ni tänker på oss. I själva verket så blundar ni bara för ni orkar inte se våran spastiska rytmik. Ja. Det är ganska mycket som skiljer sig mellan oss. Det märker man ju. Så fort man gör en sån här seriös studie som jag precis har gjort. Vi talar olika också. Samma ord, det kan ju betyda olika saker. Ta ordet simultanförmåga till exempel. Ha? Simultanförmåga för en tjej är väl att hon under loppet av 58 minuter hinner måla nådtånaglarna, göra någon form av Brazilian wax över hela kroppen här, va? Lägga hårinpackning här, gurkskivor där och kräm här, ringa upp lite väninnor där, laga lite middag där. Samtidigt som hon lyckas se varenda bildruta av Lost på tv. Simultanförmåga för en man, det är väl att han kan läsa motorbörsen samtidigt som han sitter och skiter. Chevrolet Tahoe, 5,9 liter, 49 000. Han kan man ringa på. Anna, hon blir förbannad och drar när jag säger att jag vill ha mer plats. Jag vet inte vad hon tycker att plats betyder, men för mig är det rätt uppenbart att om jag säger att jag vill ha mer plats, då betyder det bara att jag vill ha mer plats. Uppenbarligen så betyder ordet plats olika saker för män och kvinnor. Vi använder olika ord också för att beskriva samma sak.
Om jag ska beskriva min drömtjej, då blir det andra ord än om Anna ska beskriva sin drömkille. Tjejer, de beskriver killar med personlighetsdrag, oftast. Killar beskriver tjejer med fysiska attribut, alltid. Om en tjej ska beskriva drömkillen, läckerbiten, då använder hon oftast de här adjektiven. Det blev väldigt tyst här inne nu. Kom an bara! Kom och skriv mig det på näsan! Kom och skriv mig det på näsan om du vågar! Han ska vara ärlig. Passionerad. Intelligent. Och så ska han ha humor. Ärlig, passionerad, intelligent och så ska han ha humor. Bling, blong, blablabam, bam, bam. Jag tänker på den här killen. Jag säger ju inte att han inte skulle vara attraktiv eller någonting sånt. Fast det blir ju en otydlig bild. Det kan ju vara vem som helst. Ha? Ernst Kirchens steigeiger, steigeiger. Kan det vara. Vad han tagit vägen förresten? Han är inte i tv längre. Nej, de har ju fullt upp. De har en annan som har tagit hans plats som ser exakt likadan ut. Han, Kristoffer Lundström i Kobra. De är exakt likadana de två. Två identiska människor. Den mjuk, tuffa, snygga stilen. Gråa tinningarnas charm. Ja? Eller Peter Sipen kan det vara. Nej för fan, han är väl ingen kille, är han det? Han är inte tjej heller, vad är han för någonting? Han har cowboyhatt, så mycket vet jag. Skitsamma, det blir en otydlig bild, det kan vara vem som helst. Men om jag beskriver min drömtjej, då är det ingen snack om vem det är. Hon är blond. Fylliga läppar. Majorly Paradise Hotel Bezongas. Lökarna är... Ben som en gazell. En bak som kan orsaka trafikolyckor. Hon har ett namn också. Hon heter Linda Schubert. Vi gick tillsammans på gymnasiet och nu jobbar hon som fotomodell på någon MC-firma. Men så ser ju hon ut. Hon är blond, hon har fylliga läppar, hon har Majorly Bezongas. Så fy satan du, vilket jävla avgassystem. Kolla svetsfogarna. Fy fan vad snyggt. Det där är inte någon tysk som har svetsat. Det där är italienskt, det kan jag säga på en gång. Oj, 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 vad sexigt. Monosving. Brembo-bromsar, linstämpare. Vill ha, vill ha, vill ha, vill ha. Brutale, brutale. Oj, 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 oj. Ja, förlåt. Ja. Jo. Jo, men om jag beskrev för Linda här och nu att jag tyckte att hon såg ut så här, då skulle hon bli lite glad, va? Fast nu är ju inte Linda här. Och då upplever ni att min beskrivning av henne, den är lite objektifierande. Det är på gränsen till trakasserier. Att du inte skäms. Borde jag det? Ja. Ja, jag vet ju inte vilka regler som gäller. De ändras ju hela tiden. Nu är regeln, objektifiera inte med fysiska attribut. Beskriv med karaktärsdrag istället. Visst, det kan jag göra. Fast jag aldrig hört Anna säga, du Peter, ser jag ärlig ut i den här klänningen? Nej. Ni objektifierar ju er själva. Ser jag tjock ut i den här klänningen? Och så lägger ni till två ord som lyfter upp hela frågeställningen till en ny nivå. Svara ärligt. Vad ska man säga? Fantastisk klänning, den tar bort allt tjockt. Nej. Nu är du för ärlig. När det gäller kvinnor skall man vara ärlig. Man skall bara inte vara för ärlig. Ärlighet
Ladies and germs. Det är det viktigaste för kvinnan. Så tillvida det inte handlar om henne personligen, då är det så jävla viktigt. Men när det handlar om dig och mig, då måste vi vara ärliga och säga sanningen. Och sanningen, mina damer och herrar, fatta pennan, kommer här. Alla män är arslen. Vi vill inte erkänna bara förutom Håge här. Jag kan erkänna. Jag, Hans-Göran Kahnemark, är ett arsel. Jag är ett arsel. Jag är ett arsel. Jag är ett arsel. Jag är ett arsel. Det här är ingenting jag kommer att dö av. Och du, Peter Johansson, du är ett arsel. Och alla snubbar i salongen, ni är ju arslen. Ni vill bara inte erkänna det. Och det gör er till den här riktiga jävla dumma arslen. Det är bara att erkänna. Plocka av er ryggsäcken för fan. Så ni har med bördan en gång för alla. Det har jag gjort. Så fort jag träffar en ny donna, vet ni, då går jag fram till henne och så säger jag så här. God dagens lilla stumpan. Vad heter vi här då? Hejsa. Tjena, tjena. Vad heter vi? Camilla. Hans-Göran Kahnemark heter jag, vitvaruchef, elgiganten Lena. Du Camilla, jag har ett par begagnade Sanussi-mikros bakom scenen. Du kan få köpa billigt, den här lågeffektare som står och samlar damm. Men du kan få dem till ett jävla bra pris. Och du Camilla, jag är ett arsel. Jaha, vad betyder det här nu då? Ja, jag var ärlig från första början. Och alla snubbar i salongen, ni tänker samma sak. Ja du Hans-Göran Kahnemark, där har du ett stycke Sanussi-mikro du inte kommer att kunna sälja. Det var fan det dummaste du kunde ha sagt. Fel! När det gäller kampen mellan könen, då är det här en utmärkt säljstrategi. Det spelar ingen roll vad som händer i framtiden mellan Camilla och Hans-Göran Kahnemark. HG, förstår ni, han har en komplett fullförsäkring. Jag kan alltid referera till vårt första möte. Jag är ledsen älskling, jag sa det från första början. Jag är ett arsel. Där har du ärlighet. Okej. Då har vi det. Paketerat, tilläggsförsäkrat, leveransklart. Men man får bara inte vara för ärlig. Och nu tror jag att vi får vrida upp hörslingan lite i salongen. För nu har Hans-Göran Kahnemark inne på lite överkurs här. Att vara ärlig, det är att säga till Camilla här att man är ett stort arsel. Att vara för ärlig, det är att säga att Camilla här har ett stort arsel. Figure of speech här nu. Figure of speech. Eller att hon skulle ha en skruvlös. Det får man inte göra. När det gäller kritik, då finns ingen jämlikhet. De kan kalla oss arslen, pundhuvuden, stolpskott, idioter av tusen olika anledningar. Men om du, gasselilla, mumlar sju kvarter bort under rockslaget med bluddrig stämma på krypterad swahili att tanten din skulle ha en skruvlös. Oj, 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 oj. Red alert, red alert. Ja, då är jag rädd för att du kommer att få göra det där bungee jump-hoppet du alltid har drömt om. Fast med den väsentliga skillnaden då att du kommer ju inte själv att få fästa gummisnodden, inte? Nej. Den kommer ju hon att fästa. Hon kommer inte att fästa runt fötterna, inte? Nej, utan runt pungen. Appa! Säg aldrig till en donna att hon har en skruv lös. Det spelar ingen roll hur komplett bevismaterial du har. Fråga mig, varför tror ni Hans-Göran Kahnemark har så jävla lång pung för? Ärlig. Ja, det kan jag säga på en gång att det var inte vad katten hette, ärlig. Och jag var ju ärlig. Jag sa att jag inte ville sova med katten för jag gillar den inte. Nej, jag gillar inga katter. Inte bara din katt. Jag gillar inga katter. Därför att när jag var fyra då önskade jag... Ja, nej. Skitsamma. Jag är ett arsel. Så, nu har jag varit ärlig.
Fast jag kanske var för ärlig när jag sa, Anna, Anna, du pratar med katten som om du pratar till en människa. Är du medveten om det? Du har mentalt utbyte av en katt. Nej, men jag fattar, jag hajar. Du bara söker dig till andra individer som ligger på din egen mentala nivå. Aj, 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 så skulle jag inte ha sagt. Patter, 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 du är pessig, du pratar för mycket. Du ska inte prata som du gör, du ska bara lyssna på den kvinna. Vara romansk cool och lyssna, det är inte cool att prata som du gör. Vet ni vad som är cool? Hordo di Nietzsche Philanthropica, romansk klassiker. Den handlar om Hordo di Nietzsche, professor i Bukarest, åker till Östberlin med ung rysk kvinna i trabantbil, papperskartong, pressad papperskartongbil, östtysk fabrikat. 24 timmar bilresa. Hon pratar hela tiden, Hordo di Nietzsche, tyst som muren, bara lyssna på den kvinna, romansk. Jag dramatiserar, inte göra rättvisa, prata om Hordo di Nietzsche, den här klassiker, etc, etc, etc. Jag spelar dummelroll, Hordo di Nietzsche och ung rysk kvinna i papperskartongbil, provell till Östberlin från Bukarest. Kishisnika, dejkosniko, vojniko, jniko, vada. Kyssnika, kattisnju, plötsligt hon börjar kyssa Hordo di Nietzsche på den hals, erotiska kyssar, etc, etc, etc. Han kan inte köra bil samtidigt för erotisk kyss, han kör till romantisk parkeringsplats och backar in och utsikt över sjö, etc. Och bara lyssna på den kvinnan. Kyssnika, kattisnju, kyssnika, kyssnika, jesika, kyssnika, big brother, kyssnika, kattisnju, kamera, kyssnika, kamera, kyssnika, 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 Gjiznikadni godni badnika majo di teatri gjiznika kosnikatna kosju kosnikosna gugu oerhört romantiskt, krullig hår, smal höft här, krullig bröst här, platåskor, fyra silverskor, filmfestival Transylvania, rekommenderas. Jag ska vara ärlig, cool och heta Giorgio di Nietzsche. Men det gör du ju inte. Nej, det vet jag väl. Och han sa inte att du skulle vara cool. Det sa han ju visst, det var ju precis det han sa. Rumänsk cool tror jag ordet var. Jo, men han menade att du skulle lyssna på henne. Jaha. När man lyssnar, då är man cool. Det spelar ingen roll, för det var inte vad katten hette det heller. Lyssna. Hej, lilla lyssna. Hur mår lilla lyssna idag då? Har lilla lyssna fått en hårboll i pälsen, ska vi ta klippa bort dem. Och jag har ju lyssnat, men hon ringer inte. Och jag får inte ringa henne, för det är emot la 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 kvinnornas regelbok här. Jag ska stå här och vänta och vänta och vänta och jag löser ingenting. Tänk om hon inte ringer då? Tänk om hon dumpar mig genom att inte ringa, men jag är ju så hela tiden. Ja, då kan jag ju stå här och vänta och vara ärlig och lyssna alldeles för mig själv. Värsta vinnarkillen. Inte. Så det är så. Nu ska jag steka hela hårdisken i huvudet och sen när jag vaknar upp så finns den inte kvar. Glöm bort den. Så får det bli. Blå. Citronvodka, tjenare. Rävpiss. Det där med Systembolaget, det kanske inte är någon dum idé i alla fall, för det här var fan om inte gott. Jag borde ha lyssnat på Hedström från första början. Hedström. Här har ni en kompromisslös kille, min vildmarkskompis. När jag berättade för honom att jag skulle gifta mig, då stack han in handen under passagerarsätet på sin amerikanska ökenjip. Och så drog han fram den här dunken med hembränt som han gav till mig i bröllopspresent. Dra inte i den där skiten förrän den dagen hon berättar att hon vill skiljas. På så vis så blir du så jävla full att du inte kan ta livet av dig.
Du vill veta vad brudarna vill ha. Det är enkelt, det är lite old fashion passion. Det är vad brudarna vill ha. Eller som vi säger på svenska, passion. Det här med ärlighet och lyssna och sån skit, det kan de få lillebrorsan. Men inte passion. Så till vidare de inte kommer från min by Norrland, där för varenda jävel släkt med varandra. Helvete. Är grannen syrra till mig eller inte? Jävlar vad lika vi är. Skitsamma upp med ena på köksbordet och så älskar vi. När vindarna viskar mitt namn. Sen när man är färdig och ska gå därifrån, ja, då känner man en hand på axeln. Gå inte! Då har hon blivit egoist. Då ska hon ha hela smörgåsbordet för sig själv. Men jag är ledsen, brudar. Hedström är socialist. Alla brudar har lika rätt att ta för sig av vilden i den bruna rocken. För äkta passion, vet ni, det kräver hängivelse, det vet du. 100% i hängivelse. Ska du kräka till exempel, så gör det ordentligt. Vad är poängen med att dricka om man inte blir full? Idag tar jag 2 glas vin så jag inte blir så fuller. Imorgon tar jag 2 glas vin till så jag inte blir så fuller då heller. Vad är det för jävla skitsnack? Vänta till lördagen och dra i det hela jävla kartongen på en gång, blir aspackad. Och samma sak är om du ska köra bil nu. Ska du köra så kör då för helvete. Ska du inte köra då så parkera biljäveln och håll dig borta från vägen så vi andra kommer fram. Häromdagen vet ni vad jag blåste på i 160 mellan Ballasviken och Vagatjörn och lyssnade på blandband och hiphop kommet. Låt nummer 4 på kassetten, När vindarna viskar mitt namn, Roger Pontare. Jag vet inte vad som flög i mig, vet ni. Jag sparkade ut vindrutan och satte på mig skidglasögonen, vet ni. Och så vek jag av 90 grader rätt ut i skogen och bara gasa och gasa och gasa och gasa. Det är passion det. Ska du göra så gör det för fan. Ska du inte göra det så gör det inte. Och samma sak är med brudarna. Vill hon göka så gökarna. Vill hon inte göka så har göken för fan. Släpp aldrig in jäntan, vet du. Så fort du öppnar upp det och blir personlig, ja, då börjar hon att käka upp det, vet du. Och innan du vet ordet av är du urlakad, tömd, ensam, dumpad. Hon har övergivit det nu. Hon äter av ett annat smörgåsbord nu. Vars initialer är SBV. SBV. Större, bättre virke. För så är det med brudarna. Varenda brud är ute efter SBV. Det är deras mål i livet. Det är att byta upp sig då. Är man då den som ska bli inbytt, då blir man helt jävla knäckt. Då vill man begå självmord. Så därför gäller det här att ligga steget före och besegra dem på egen plan halva. Man tar vad man vill ha och sen sticker man. Dumpa henne innan hon dumpar dig. Jag kallar det RP. Reaction protection. Det är bra. RP, det är bra. Reaction protection. Det är bra. Nej, bara ring upp och kolla att det är jävligt slut och så där. Du har inga funderingar så där, för att jag har en del annat i pipen nu som ligger och lurkar lite grann. Så att, tack och hej nästa tjej. RP. Hallå? Hallå? Ja, hallå. Jag söker Anna. Du, vem är det som frågar? Jag sa ju att du inte skulle ringa. Ja, det gjorde du. Nu kan du fan med dra åt helvete. Nej, slut. Vad håller du på med? Jag ska slita bort dig. Det är inte jag som är problemet. Jo, det är visst du som är problemet. Problemet är att du försöker kopiera något trick från dina vänner för att få henne tillbaka. Du, mitt problem är SBV. Hon vill inte ha mig längre. Hon vill inte ha mig. Hon vill inte leva med mig. Hon har hittat någon annan. Ja, ja. Jag ska inte vara i vägen.
Ska du göra det så gör det för fan.